Morin där fram också. Ja. Är ju revanschsugen och ja, han ska försöka hålla sig på banan den här gången. Ja, vad poäng han gav bort på förarmisstag sist för Morins del. Förarmisstag slash punktering för Filip Morin under det förra heatet, vilket har satt upp en hel del käppar i hans hjul i jakten på mästerskapsbataljen. För just nu är det Larsson som rinner iväg och som sagt poänglucka. 24 poäng. Den tar man inte igen i ett enkelt svep. Skulle ha koll på Lars Bertilsson som startar från åttonde rutan. Det var 29 000 delar från att kliva upp på pallen i första race för hans del detta året. 29 000 delar. Det är smått. Ja, det är väldigt smått. Det är som smågodis i pressrummet där. Ja, ungefär så. Ungefär på samma nivå faktiskt. Klart för start. 5-sekundersskylten kommer alldeles strax hinkas ut från huvudposteringen. 11 varv ska vi åka. Morin, Larsson, Hansson, Skog. Vad kan Skog hitta på? Ska han hålla sig på banan under första delen? Eller ska han hamna i terrängen? Första lampan är tänd. Andra, tredje lampan, fjärde lampan, femte lampan. Och Mattsson gör tjuvstart deluxe kan jag säga. Alltså, han är inte ens i samma kommun och tjuvstartar som de andra, Ingvar Mattsson. Jäklar vad han drog. Morin tar i alla fall täten före Larsson, men det var tidernas grövsta tjuvstart. Den var så grov så att han skulle inte ha bestraffning för. Ja, herregud, den är snygg. Vilken tjuvstart. Han tar 7 platser på det. Han är ivrig på hemmaplanen, gode Mattsson. Morin, Larsson, Hansson, Skog, Sundahl, Palm, Mangs och Rantsov. Öhman, Thomas Karlsson, så där är Ingvar Mattsson före snicka Matte. Jag förvånade de måste bli. Precis när de släppte kopplingen och Mattsson redan hade plockat 3 bilar. Larsson tittar lite grann, lägger sig strategiskt på insidan av Morin. Kommer det attacken från Larsson, inte tillräckligt nära. Måste kunna backa av lite i början där för Larssons del, tror jag. Ta hand om det han har, annars kommer det bli en jobbig resa det här, de här 11 varven. Morin i täten för Larsson, Hansson, Skog. Lite halvrisig utgång på Morin där ändå. Han tog lite höjd mitt i svängen, men Larsson var pigg på insidan men fick inte riktigt slagläge. Som rycker undan på en bra lucka bort till Henrik Skog och Lukas Sundahl. Långt ut på Sundahl utöver curbskanten. Många såg långt ut där, men Mangs också försvann en bra bit utöver curbsen på högersidan här i sista böjen. Vilken lucka de får direkt. Får liksom 2 sekunder till Henrik Skog direkt. Min har borta bilen är så härliga till. Och Sundahl återigen långt över curbsen och plogar där bakom. Får det inte alls att stämma där. Palm, Mangs, Rantsov, Öhman. Och inte helt otippat så fick Ingvar Mattsson en drive-through penalty för jump start i sin tävlingsledningen. Tror inte att man protesterar mot den heller. Alltid leende Ingvar Mattsson. Ah, han är för härlig. Han kommer köra leende i en depån. Det är Filip Morin. Ytterligare några meter in genom karusellen i fördel till Larsson där. Den som ligger på bara väntar lite grann. Det är Hansson på tredje plats tycker jag som verkar ha hittat någonting i inledningen i jakten på Fredrik Larsson. De ligger liksom inom sekunden fortfarande. Vi såg ju sett en nästan förra race där för Hanssons del att han hade bra tempo sen har gått en 5 varv någonstans. Ja, då börjar han lacka, så tappa lite grann där. Skog tappar sekunden på dem framför. Hänger inte riktigt med från fjärde platsen. Kolla tjuvstarten, man får den i repris. Den är härlig! Och vill fram. Den är underbar den från Mattsson. Ännu roligare när man ser den längst bak, för den bara drar. Nere i attaskurvan.
många bilar som är ute där och rafsar till i grusen lite grann. Ja, det har bit mer. Frågan är om det känns som det har kommit upp något grus eller något i ingångarna där. För det är väldigt många bilar som har gått extremt mycket längre ut över curbsen än det normalt sett är. Det är ju ett tecken i alla fall att det är tre stycken som har tempot i det här racet och resten som inte har det. För de kommer inte förbi Henke Skog där bakom. Och det är inte så att de är glödheta på han heller för Sundahl och Palm och kompani där bak. Det är bra tempo ändå. Alltså det är... Titta med hela gänget. Bra tempo så. Han tappade 10. Nästan... Ja, han tappade nästan en sekund. De bakom. Ja, de är... Det är en klass för sig. Mm. De där som ligger där uppe just nu. De fortsätter att åka inom sitt. Det är verkligen inga stora differenser. Det är fortfarande många som går långt ut över curbsen. Det var Jocke Mangs som planterade långt ut på kanterna ute. Och vad har hänt med Mangs idag då? Det är inte alls det där omfet i grejerna. Ingenting alls. Ingenting. Sen kom ingenting och sen kom ingenting. Du menar så? Ja, men lite så. Vi vet ju vad han kan klara av. Det är därför vi ställer krav också i det här fallet. Han har ju sagt och uttalat att han ska vara med i mästerskapsstoppen på Mangs del, men det är inte just nu. Som det är en liten bugg i live-timingen, skriver jag att Jocke Mangs är sist, står det i live-timingen. Vi ser han i klungan där borta. Därför funkar det för Jocke. Nej, det är inte ens i live-timingens lilla värld går det för Jocke Mangs. Han har en skön fight i alla fall med Lars-Bertil Rantzov just nu. Trendmässigt är de ju härligt lika varandra när de har tre där framme. Om man tittar på sektortider och varvtider så är det ruskigt jämnt. Känns just nu som att de ligger och har hittat det där avståndet för att inte köra bil eller motorvarm. Liksom. De ligger på det där säkerhetsavståndet någonstans. Henrik Skog, Lukas Sundahl, Oskar Palm. Så har vi Mantz, Rangsov och Öhman där bakom. Som har bra häng. Snickar Matte kämpar fortfarande, likaså Fredriksson. Ingvar Mattsson nu kommer in för sin drive-through penalty. Dagens showman, Gode Mattsson. Han har gjort alla möjliga grejer här nu. Vart på pallen, han har varit inne i pitten och drive-through och delat med det tredje. En maxad helg som det heter. Vänta, när närmsta varven ska Palm få lite snurr där och kunna utmana Sundahl kanske. Om femte platsen. Så vi får ställa på Porsche-gänget lite. De har varit det stora underhållningsvärdet hittills under säsongen, men så här på Anderstorp då verkar det som att alla har somnat in någon sorts egen liten dvala här just nu. Ska alla ha mästerskapspoäng och liksom tänka på bagaget helt plötsligt? Lite för lite do or die för stunden, samtidigt som de hänger av Hansson ganska bra. Det där är vågat av Morin och Larsson. Ja. Långt ut i gräskanten och plogar. Men det är samma tendens på Hansson som vi hade så första racet. Han hängde på jättebra till början med och sen så när man nu kommer in en 4-5 varv i racet så börjar det gå tufft. I challenge-klassen så är det Solberg som leder faktiskt för Peter Eriksson och Robin Sundqvist. Sundqvist är alltså till det här racet. Brukar vara en som är väldigt vass normalt sett. Och in i alla fall in och går defensivt på Larsson. Eriksson upp och attackerar på Solberg precis nedanför våra fötter i fighten om förstplatsen i... Ja, och Sundqvist ligger precis där bakom. Ja. Så brukar ha bli en egen liten intern uppgörelse i ett trick up challenge. Fredrik Larsson provar verkligen att kasta runt bilen nere på curbsen där nere. Man vet att det är en Porsche i alla fall, för den hoppar runt så härligt när det drar i bakhjulen. Ett extremt grepp i bakvagnen. Jag pratade om Larsson igår, han sa att den upplevs som väldigt lömsk. Han sa att man har grepp 96% av tiden och sen hugger det. Nu kommer den. Morin defensiv.
Larsson på insidan tittar till Filip Morin och så är det kontakt emellan. Kontakt mellan Morin och Larsson i Opel-kurvan. Snygg räddning utav båda två får jag säga. Kunde mycket väl blivit. Det är det. Vem är det som står där ute i buschen efter flygrakan? Någon har vi tappat. Någon är det. Ska vi se vem det kan vara. Johan Andersson eller Kenneth Pansar kanske. Vit bil är det i alla fall. Se om de kommer ner igen. Jag tror faktiskt det kan vara Kenneth. Morin. Ut på ett nytt varv. Har vi kvar att åka? Vi har 5 varv kvar att åka. Nej, det måste nästan vara Johansson, för Kent Pansar kommer ner och våra fötter just nu. Johan Andersson är det. Johan Andersson ute i buschen. Efter flygrakan. Fick Hansson lite kontakt igen. Ja, det är lätt ofrivilligt. Fighten ut på start och målrakan här just nu om challenge-klassen. Där de alla tre, Solberg, Eriksson, Sundqvist ligger samlade. Morin fick luckan. Larsson Hansson sen där bakom. Ute på långa flygrakan så Peter Eriksson upp i jämsides med Thomas Solberg i fighten om första platsen i challenge med Solberg. Den som bromsar senast där nere när man kommer ner i inbromsning efter flygrakan. Så är det gulflagg där nere fortfarande väl? Eller har de slått av den där nere? Jag ser inte solen. Ja, den blinkar nog. Blinkar nog gult fortfarande där nere. Ja, det var därför Eriksson vek undan så snyggt. Lucka då fram till Morin igen efter Larsson. Det kommer på några varv om man ska göra en ny ansats. Samtidigt så... Det är Ansi Yukakasi som står där ute. AJ! AJK står i busskagen där ute. Det ser ut som att man har parkerat för en fotoshoot eller liknande. Ansi Yukakasi. Bollman lite grann från bilen också, så han har väl grillparty där ute. Bara att köra. Det är för övrigt ett av de bästa racenamnen i hela världen. Ansi Yukakasi. Här ska vi se, jag kommer från racekontrollkameran för att se när Kasi dunkar av. Hopp och hej vad det vek av. Så kan man inte köra av om inte man får något tekniskt. Ordet för att beskriva den där olyckan, det är hoppsan Kerstin. Snarare att det var någonting som gick sönder, ja, på Kassis bil. Ja, det kändes bara vek till vänster. Safety car ja. Safety car ut på banan. 4 varv kvar. Snälla, bärga fort. Det kan bli riktigt bra. Kan bli riktigt bra om de får till en snabb bärgning av det här. Just nu så är det ett gäng funktionärer som okulär besiktar klassisk bil. Intressant att du kan börja brinna ut i den mossen. Det är sankmark så det rålar om det. Han har varit en torr fläck sedan Gobiöknen inlevdes. Jag stod planterad där ute för ett antal år sedan. Och planterad? Ja, det kändes som det, för det vatten upp till knäna ju. Under avdelningen Jukka Palm säljes. Ja, safety car. Bärgarplåten är på väg bort. Nu får ni bärga fort. Fort. 3 varv kvar. 1 racefall borde vi kunna få. Ja. Det nöjer vi oss med. 1 racefall nöjer vi oss gott och väl med i det här slutändan. Only do it fast. Bilderna ser ut som att de ska bärga Björks Polaris. Så det är bra. Det är bra att vi har en broder Björk med i den här serien i alla fall fortfarande. Ted är upp till att köra VM. Familjen Björk, är det racingvärldens svar på familjen Wahlgren Ingrosso? Det är hur många som helst, men vi vet knappt vilka som är vilka, för så många är de.
Går de med bärgningarna ner? Ja, den är på platen. Ja, de är klara snart. Kommer att få, troligtvis få ett. Mucho gracias, svettigt varv. Släck lamporna nu då, kom igen. Ja, det har faktiskt varit en vart på sin plats. Ja, synd. Det hade gått, det hade gått. De hade hunnit få undan Cassis bil. Den som tackar för detta är ju Morin. Han kommer få det hett om öronen. Hela sista varvet. Samma sak i GT3 Cup Challenge där bak. Thomas Solberg, Peter Eriksson och Robin Sundqvist. Vad skoj de där. Du Morin, frågan. Måste du göra en välplanerad omstart här om sisådär 1.20 samtidigt som SVT-gänget och pratar med hans far, Henrik Morin. Försöker göra upp lite strategier och se vad de har för masterplan inför den här omstarten som komma skall med ett do or die varv kvar. Det finns ju inte någon strategi. Det är bara gasa. Ja, det är nog det enda möjliga faktiskt. Fredrik Larsson sitter ju med en mästerskapsledning som är på, vad är den, 24 poäng. Och det är en rutinerad herre den där Larsson, så att jag tror inte han kommer ta någon överdriven risk så tillvida. Men sen har han ju... ja, men han vill gå för det också, ja, visst, tror jag. Det... självklart kommer han göra det. Sen har han ju Hansson och company där bakom sig. Ja, Robin Hansson, det är... Skog som får lite... kick tillbaka här nu helt plötsligt, kunna sikta på pallen. Ja, för han har inte varit någonstans det här racet. Han har varit fyra, men han har liksom inte kunnat göra varken bättre eller sämre egentligen. Vi kommer att gå ut på det sista varvet. Eller kör vi på klockan? Nej, det är det varvet som det är. Det är... de har släckt dem till ett varv. Ja. Vi bara får dem att släcka lamporna på taket också på den här safety-bilen. Vi ska hålla utkik med huvudposteringen för eventuell last lap-skylt om den kommer ut. Ja, men det ska inte vara några problem alls. Det borde inte vara det egentligen. Nej. Det är ordinarie racevarv som är på gång. Nu är lamporna släckta. Ett varv! Och Morin gör allt vad han någonsin kan för att få lite temperatur i däcken. Sen ska han försöka lura... det går så långsamt. Sen ska han försöka lura Fredrik Larsson i en omstart. Den... det kan bli rolig. Ett varv kvar på skylten. Filip Morin, Fredrik Larsson, Robin Hansson, Henrik Skog, Lukas Sundahl, Oskar Palm, Jocke Vangs, Lars-Bertil Rantzow. När drar han? När drar han, Morin? Han kommer göra två, tre värmningar till när han kommer runt om kanten. Och sen så är frågan om inte han sticker. Han kommer dra snart, han kommer dra snart. Aj, han tar det hela vägen in. Där sticker han, bra, snyggt! Bronsstart av Morin, kanon om start av Morin! Ut på sista varvet, med Morin, med Larsson och Hansson. Snacka om skolboken, så snyggt han gör det, Filip Morin! Och Larsson hade inte en chans, inte en chans när han stack Morin. Ja, den var väl genomtänkt den där, nu gäller bara att få med sig farten ut så han kan hålla undan hela vägen igen. Stopp på loket där nere också. Det var ändå defensivt, Morin. Det var lite otippat. Hade kunnat sköta sin egen business där nere i norra kurva. Ljuder ändå in Larsson lite grann som ligger fast besluten i motorluckan. Kan vara farligt. Han vet om att Larsson är snabb här inne i det partiet de befinner sig just nu. Hansson har inte riktigt kontakten att kunna vara med och leka. Larsson... Rantzow förbi Max i bakgrunden. Lars-Bertil Rantzow smit förbi Jocke Mangs. Larsson långt ut över curbsen. Attackläget för Larsson mot Morin, men Morin är stabil, lägger sig in i mitten. Bromsa upp tidigt bara för att försöka lura väck Larsson lite grann. Och det är Hansson med precis Hansson upp i ryggen. Ut på Hansen-rakan. Är det dags för en dykning nu? Larsson-Morin. Morin går defensivt. Larsson tittar till på utsidan. Morin kommer inte släppa till där, men nu gäller det att blocka in i hålen. Och så har vi Rantzow. Ja, han är förbi Mangs där bakom.
En sväng kvar, det blir Morin, Larsson eller Hansson. Eller Hansson, in ja. In mot karusellen. Ska Larsson skjuta en sista liten attack, får med sig en bra utgång. Får ett litet lappkast mitt i. Attacken kommer från Hansson. Hansson på utsidan av Larsson. In mot mållinjen, det kommer att bli Filip Morin. Skog eller Hansson, det blir Morin, Larsson, Hansson. Skog in precis där på fjärde platsen sen. Sundahl på en femte, Palm på sjätte. Minsta tänkbara möjliga marginal. Nu går det challenge-klassen då. Solberg vinner för Peter Eriksson och Sundqvist in på tredje platsen. Filip Morin knaprar in lite grann då i mästerskapsledningen. Eller ledande Fredrik Larsson. Ja, jag stod och tittade på det här slutvarvet. Vilken pers, men det gick vägen nu. Ja, det var verkligen tufft. Ja, men han är skitduktig, Filip. Och jag förstår han skulle hålla Larsson efter så åtminstone ett varv. Han är superduktig på att stänga och verkligen köra taktiskt när det behövs. Så att, ja, det var kul. Ja, det var roligt. Jättekul för han. Om det var Filip eller du som hade högst puls. Ja, jag tror fan det var jag. Faktiskt. Då får ni fira. Ja, vi ska ha kul den här gången. Verkligen kul.